älskar dig jättemycket, okej? Okay? Ja. Så får han höra och det är svindyr, okej? Okay? Ja. Okej? Okay? Ja. Damer och herrar, är det ingen vanlig dag, för idag ska vi till Ullared. Det var exakt ett år sedan vi åkte till Ullared, för jag och Brian var där när han... ett år sedan. Det var ju det. Alltså, inte på pricken, men det var i princip ett år sedan. Det var när Brian fick körkort, så nu har han haft körkort i ett år. Grattis! Snart. Nej, den här kanske kommer upp efteråt, idiot. Vi ska i alla fall till Ullared med min barndomskompis, hennes kille och sen Sabina då. Eller ja, min barndomskompis heter Tiva, men hon brukar inte vilja vara med på YouTube. Och hon är också min bästa vän. Nu låter det som att min barndomsvän, men alltså, ja, det är bara för att ni inte har sett henne tidigare. Men i alla fall, jag tänker att vi vloggar lite där, lite klipp vad vi får med i bilen och där och sånt. Och sen gör jag och Brian en haul när vi kommer hem på saker vi har köpt. För det brukar uppskattas på YouTube och jag älskar att kolla på Ullared haul, så... ja, vi kör. Vi ska först nu hem till mig och byta till min pappas bil. För den här snålheten kommer inte betala sin egna bensin. Så vi ska byta till den och då kommer ju Sabina hoppa på riden och så hämtar vi de två andra. Nu byter vi bil till den här skruttiga. Vi är framme i Ullared. På vägen åt vi på McDonald's. Men jag filmade ingenting. Så nu ska vi bara gå in och shoppa. Är det två olika kanske? Nej. Nej, det ska vara det. Det är en maskul. Det funkar faktiskt inte. Det är sant. Hade du den nya femman, David? Va? Hur gjorde du med den nya femman? Det funkar inte. Det funkar inte på. Nej, super. Du får lila. Nej. Är det femma då? Ja, fan. Fast den där är ju inte ens i en gång. Jo, men det är ju här som behövs. Jaja. Ah, det där börjar funka gammal. Ni två kan dela med mig. Ja. Det är mina pengar. Nej, vad jag som skulle betala åt dig. Om han tog femman. Det var hans femma. Du var typ så jävla fickig. Typ vad är kringen nu? Brian är redan klar så han kan köpa mig. Jag älskar dig jättemycket, okej? Okay? Ja. Okej? Okay? Ja. Nej, den ska jag inte få. Får du inte? Nej. Vill du ta den? Jag har ju en. Vill du ta den? Vill du ta en extra? Det var på skämt, va? Skitsamma då, du vill ta den. Men, vilken jävla reaktion. Otacksam. Otacksam. Men ni skämtade, mamma. Det var inte kul. Nej, skämt. Alltså, det var på skämt, eller hur? Vadå? Sabina, säg! Det var inte kul! Jag har ju 150 på skämt. Nu ska vi gå och ta en liten paus, för vi blev helt slut i huvudet, så vi ska typ ta något äta eller dricka eller något. Så vi går ut, så vi har gömt våra vagnar i växtavdelningen där ingen är. Ja, och vi gymmar lite på 5 dagar. De har nya, vad fan. Vad sa du till Nette? De har en nya. Den alltså, det är så hemskt. Kom, nugget är på McDonalds. Det ser så god ut. Vad kollar du på? Ögonbrynspennor. Nej. Fy fan, vad vi har gått back på det här. Jag bara, Isabel, rör mig bara.
Jag går plus i mina föräldrasyscha. Nu har vi kommit hem äntligen och jag och Brian kommer göra våran haul nu. Så vill ni se vad vi köpte på Ullared och fick med oss hem, så bara fortsätta att titta. Först och främst, det här är lite random, jag köpte en rattmuff. Jag ska ju ta körkort nu inom de kommande månaderna, men förhoppningsvis denna månaden, men man vet aldrig hur lång tid det kan ta för mig. Men vad är det? Varför är du med de blickarna? Tycker du att jag är dålig? Nej. Vi får se. Jag hoppas att det är den här månaden eller nästa. Men i alla fall, jag ska gå intensivkurs från och med imorgon, så vi får se. Jag kanske har körkort i nästa video, men vet. Okej, vi ska inte ha för höga förhoppningar. Jag köpte en rattmuff i alla fall, en rosa. Det var fint. Till min första bil, tänkte jag. Vi kan ju köra varannan grej då. Brian har inte köpt så intressanta grejer. Men det här behöver jag inte ta. Jo, men. Jo, han köpte. SpongeBob. Ja. Yeah. SvampBob. Jag köpte två basic linnen, ett vitt och ett svart, bara för 30 kronor styck. Och rattmuffen kostar förresten 69 kronor. Och för de som undrar, SvampBob sen kostade, eller ja, tvättsvampar för bil, kostade 13 kronor. Du skrattar så fake. Oh, men säg då, den här. Den var faktiskt lite intressanta. En mobilhållare. Som man har i bilen då, 30 kronor. Så jag köpte den här för att testa. Jag säger inte vad det är. 88 kronor. En snabb. Jag köpte ett par byxor, för jag såg en ullare hade sån här gröna, så tyckte det var så snyggt. Så det är vitt och rött på sidorna, och så är det typ så här kostymbyxor-ish. 129 kronor. Nej, men Brian, nu kan du ta byxorna. Nej, men jag gömmer mig under sängen. Alltså Brian vill inte vara med på den här vloggen. Alltså snabbt, den här kostar 8 kronor. Det är bara en perm som jag ska ha mina läxor i. Är du 3 år gammal? Sedan köpte jag en efterlängtad sak som jag verkligen har velat ha så länge. Alltså Alexander, du stör faktiskt just nu. Ja, alltså de ser inte ens mig. Alltså i deras värld så är inte ens jag här. Det är bara du som belyser faktumet. Stör mig. Men nu är det så här att jag är den mest populära på hela din kanal. Nej, du är så att nu är det så att jag kräver att jag får lägga upp en helt egen video där allt fokuserar på mig. Ja, det är en annan dag. Okej. Jag köpte en svart väst i hösten, för jag vill ha det jättelänge, så man har typ en vit stickad tröja eller någonting. En stickad tröja i alla fall under. Så man en svart väst. Hey, hey. Den kostar 250. Okej, okay, Brian, visa. Jag visar Brians grej, skitsamma. Det här är en tom grej. What the fuck, jag vet inte. En tom grej som kostar typ 1000 spänn. Nej, jag ska inte. Alltså han har bara köpt massa såhär bilschampo och shit, så att... Jag gillar att tvätta bilen. Det är inte jätteviktigt, men så här ser det ut i alla fall. Och sedan köpte jag ett Pepsi Max flak. Kostade typ 50 spänn. Den här också, jag vet inte vad det är här. Jag köpte det här lilla halsbandet för jag vill ha ett guldigt halsband. Kostade 20 kronor. Jag köpte en parfym, 199 kronor, eller 200. Från Zlatan, Supreme Perfume. För jag behövde en ny parfym, jag har inte haft någon på typ ett år. Sedan köpte jag min älskade Revlon hårgrej. Som typ, alltså den är jättebra. Jag köper alltid nya sån här. Det är typ en kräm för håret som typ skyddar mot värme och allting. Alltså svinbra. Jag köpte sån här lösnaglar som jag ska göra. I förbiskolan. Men lösnaglar kostade 50 kronor tror jag. Jag köpte den här concealern. Jag tror den är säkert jättebra. Den kostar 20 kronor, men jag vill ha en mörk i alla fall. Eftersom att jag har fått lite färg nu under sommaren. Jag köpte också en ögonbrynspenna. Ni vet att jag tatuerade ögonbryn, men jag tänkte att man kan ha den här ifall att om man vill fixa till någonting. Jag köpte ett par lösögonfransar, för att mina fransar har åkt av. Det här är typ jättekonstiga, typ mascara och sånt. Jag ska ju nya den 18, så länge har jag dessa. Sedan en vanlig Claudia ögonborste för typ 15 kronor. Nej, vad säger jag, 5 kronor. Sedan köpte jag såna här, typ, vad var det? Green Nuggets, det är Dexter, min kanin. Så nu ska vi se vad han gillar. Och sist men inte minst köpte jag den här, som jag tänkte ha på, bara en liten detalj på väskan typ, som kostar 20 kronor. Så det är en liten pälsboll, inte äkta då. Och gulddetalj här. Det var allt vi köpte och det blev 1557 kronor. Så att det var inte så mycket, men det var ganska mycket dyra grejer, om man säger så. Speciellt Brians grejer. Oj, den visade du inte. Vad är det för något? Ja, för att det finns mer.
Du sa att alla heter det. Så det var helt enkelt den här vloggen och halen. Hoppas ni tyckte den var spännande och kul. Så hörs vi och syns nästa. Puss, hej, leverpastej. Glöm inte att lägga till mig på mina sociala medier. Jag har öppen Snapchat, så adda mig där, istexgin. Och för min Instagram, Isabel Backström. Mwah.